Hej du! Ja, du! Vill du kunna fokusera mer på ditt spelande? Och vill du kunna hålla koncentrationen uppe inför en otroligt lökig helg i VL? Och råkar det vara som så här att du vill bli bättre på FIFA och vinna fler matcher? Ja, du är ju helt värdelös på att spela spel. Totalt oduglig. Aj, alltså nu! Men nu finns det hopp även för dig! Gas! När du kollar Olles videos, tryck i beskrivningen för att få hela 10% rabatt på alla gasprodukter. Sveriges absolut hetaste och godaste energiprodukter. Och väntar på din leverans. Här har vi till exempel Gamersup. Ett pulver som du enkelt blandar med vatten i din snygga shaker. Och pang! Så vad väntar du på? Otroligt, då är vi tillbaka. Ja, vi sket i Everton-matchen. Vi sket i Newcastle-matchen. För att Newcastle, den var vi också live. Si. Och Tottenham-matchen, den sket sig också. Men nu, jag är frisk. Jag är tillbaka i Sverige. Och nu åker vi. Och som ni alla har velat, när United möter ett lag som någon av mina polare håller på, så ska de vara här på plats. Och det är han också. En jävla Chelsea-supporter. Vilken jävla. Jag är ju bort med att jag bara tredje tröjan ren. Och min United-tröja, den är för liten. Och sen så är det nya kittet. Nej, jag vet inte, jag gillar inte kragen. Så det är snyggt. Ja. Det är snyggt, tycker det är så här, lite halvt. Om jag hade varit tvungen att köpa en United-tröja så hade det varit borta stället, det vita. Det är snyggt. Men! Ja, men. Ja. Ja. Det är dags. Det är alltså dags. När som helst nu. Mm. Ronaldo, alla vet nog vad som har hänt. Så jag tror inte jag behöver gå in på för mycket detaljer. Han har varit en jarro i veckan. Inte med. Helt avstängd från klubben. Fred är inte med heller och det gillar vi. Han gjorde visserligen mål mot Tottenham, men... Ja. Fred är snygg. Han är bra. Det du hade tyckt om att han var inne på plan, men så, det blir inget. Och det som är bra med Chelsea, Thiago Silva är tillbaka i startelvan. Och man startar med Alba och inte Kai Havertz som har varit totalt oduglig. Men jag går tyvärr in med känsla att Chelsea har ju vunnit jättemånga matcher, eller inte förlorat jättemånga matcher idag, typ 5 eller 6 matcher, jag kommer inte ihåg. Men jag tror att man förlorar idag, trots samma plan. Jag vet inte, Chelsea har vunnit matcher men det har inte sett bra ut, så United vinner med 2-0. Det låter sjukt, men jag tror United vinner också. Ja. Jag tror det blir jämnare än så, jag tror det blir 2-1. Men du vet, jag gillar inte att säga det. Nu är vi igång! Ja, nu är vi igång. Jag gillar inte att säga 2-1, för det är sånt... Jag säger typ 3-2, bara för att vi ska få lite match. Ja. Men min känsla säger 2-1. Det är ju hemmaplan Chelsea, vilket är skönt, men jag vet inte fan... Men ja, vi får se. Mount har varit bra. Vi älskar ju Varane Martinez, det vet ni om. Sancho däremot... Bara för att jag kommer kasta skit på dem nu kommer han säkert göra en jättebra match. Men vet du vad? Uniteds försvar har varit riktigt bra. Ja, det har varit bra. Riktigt, riktigt bra. Luke Shaw vi såg i live ja, i Newcastle. Så jävla bra. Ja, Luke Shaw var riktigt bra. Exakt. Det var typ bland de första matcherna på länge. Ja. Det som Malaysia ja. Brukar spela. Och Anthony, världsklass. Han är sämst. Åh! Oh! Ah! Ah! Han är offside. Han är offside. Aj! Ah, det är inte ens offside. Dom är den. Det känns som ett mål där, det vet jag. Den här, han gillar man fan inte. Han är tråkig. Han är ändå lite tråkig han är, och sur. Han är rolig på ett Nej. Sätt. Han har sånt jävla underbett. Han är så jävla tråkig. Grå. Grå. Sorglig kille. Ja, som Potter också. Han är jävligt tråkig. Ah, United börjar redan rensa. Ah, hej. Ah, jag bort sig. Chaloba. Det är Sancho så det är ofarligt. Åh, det tar för lång tid. Ser du, han är bajs! Han är bajs, ja. Sancho! Det är väl det jag har sagt. Mountain han showar bara, det ser bara bra ut, men det är inte bra. Nej. Det tar alldeles för lång tid. Han är hungrig. Han är hungrig! Ah. Kom igen! Men vi är för få. Det är bara Auba. Nu blir det mål. Nej, nu hackar det lag. Aj. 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 Tur. Nej, jag får skinna bort sig. Fast det är dåligt att få skinna. Ja, det är. Oj, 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 oj! Nu finns det yta. Kom igen! Aj! Aj, vad synkar vi det? Aj, Anthony, han är... Åh! Oh! Var det ett inlägg eller var det ett skott? Jag vet inte. Var det något mitt emellan? Det var nog inte så nära som man trodde kanske. Jag tycker det är jävligt defensivt Chelsea alltså. Aj, 5 mål i denna matchen, det vet fan. Det vet det fan. 2-1 blir nu. Om ens det. 1-0 kanske, fan vet. Och vad har vi att säga till alla Liverpool-supportrar? Att det är jävligt gött. Det är gött. Det är gött. Ingen gillar Liverpool. Vinner mot City 1-0 förra veckan och så bara åh, vi är tillbaka. Förlorar 1-0 6 dagar senare. Och de som ligger näst sist. Nottingham Forest. De är näst sist. Jag bort det. Aj. Så kan de inte... Nu då. Vad är det Ten Hag ser i Sancho? Jag fattar inte det.
Oj, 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 nej. Varför nej. Var ju Kukurej? Kolla nu, du vet vad han ska göra. Han kommer att göra det på egen hand. Han kommer göra sin gubbe nu, eller? Ja. Ja. Ja, men gör något då! Ja, men, han är farlig. Ja, men... Ja. Nu, så, ut här. Anthony! Ja, men det är lux. Den där borde kunna släppa den där. Ja, jag hade hellre sett att han hade släppt ut den. Jorginho, han skulle gå åt helvete. Ja. Inlägg! Min jävla FIFA-variant! Ah! Släpper Loftus-Cheek den där? Vad gör han? Kom igen nu då. Nu bygger vi upp någonting här. Kom igen. Auba upp. Du är inte mittfältare. Åh! Kom igen! Åh! Varann! Aj, aj, aj! Varann! Fan, det var passning. Det som var till Chelsea där. Jävla passning alltså. Jävlar vad snyggt. Fy fan. Ja, det var en jävla tur, varann. Jävla kung. Nu. Thiago Silva. Nej, det blir inget. Det kommer nu. Nu. Nej. Nu. Jag ser ju inget. Skjut. Amen! Vad gör han? Alltså, vad fan, hem till målvakt. Varann, hjälp. Ohjälp. Ja, så länge han är hel så är han bra, alltså. Amen. Som att de vet vad som händer. Ja. Det laggar, vad fan här. Snyggt. Hallå, hallå. Snyggt. Aj! In med den då. Det är Sancho. Ja, men... Det händer ju inget. Offside, är han offside? Det laggar. Ja. Han är fucking boys. Sancho är sämst. Byt ut han. Vad fan ser Ten Hag i han? Vem ska in? Elanga, vem fan som helst. Inte han. In med Fred. In med vem fan som helst. Han är för långsam. Han bara trixar med bollen. Ja, det händer ingenting. Det händer ingenting. Han står och gör överstegsfinter. Stillastående. Det kan väl få fan till och med Maguire göra. När vi går på den här matchen. Då var det Pogba spelade. Ross Barkley gjorde mål. David Luiz spelade. 2-2. Hazard spelade. Ja. Kanté också, va? Var det? Ja. Ja. Stängde kylen också, så. Va? Och öppnade sig? Aj. Stängde kylen också, så det är helt öppen. Jag trodde det var så här lite och så var det helt vidare. Varför stängde den ju? Det är väl kartongen. Åh, oh. Ah! Amen! Det är dåligt helvete. Jaha. Varför känns alla känns döda? Nej! Eller är det mål? Det är helt rätt! Ja. Han är inte där, det är helt rätt! Byt ut Sancho, för fan. Men vadå, tycker du Sancho är bra? Ja. Ja, bra spelare obviously. Han spelar United, han spelar Premier League. Han är fotbollsproffs, han ska vara bra på fotboll. Men så är han inte det. Nej, man får gärna vara kvar. Chelsea slavar lite. Ja, fan. Bra. Släpp Casemiro. Vad han lägger sig. Släpp honom. Nu kan det svänga. Åh, ja, snygg är det. Nu kan det svänga. Sterling där och jobbar. Aj, kom igen nu, framåt. Titta, stanna inte upp. Åh. Vill du veta en sak? Man vill inte säga det högt, för då kommer det sluta. 30 matcher som Chalobah har startat. 30 matcher i rad. Chelsea har inte förlorat varje match han har startat. Nej, där jinxar du det. Exakt. Ja. Det är det. Jag vill inte säga det, men... 30 matcher i rad. Varsågod. Kanten, snabba ryck! Ja? De var offside, eller? Varför ska... Men vad gör han? Ni hörna igen, vad gör han? Kepa. Oh! Jävla göring. Det har varit en riktigt dålig första halvlek än så länge. Ja, den har varit bajs. Riktigt dålig. Bra. Och så ska han driva där. Amen. Nu blir det farligt. Amen. Vad är det nu? Amen! Rashford! Det är en målchans. Det är bra. Det är så mycket bolltapp, jag fattar inte. Det gjorde Loftus-Cheek bort sig. Nej! Nej, lagg. Tror du Ronaldo sitter hemma och kollar matchen eller? Nej. Han skiter i. Jag tycker United gör det bra. United gör jättebra. De gör det svårt. Amen. Så varje gång också. Alltså, Chelsea är så stillastående, kolla här. Vem ska han passa? Nej. Spela hem. Nej, det här kommer bli en tuff match för Chelsea. De måste ändra något. Och sen varje gång jag skickar långt så vinner nu. Nej, men... Q.
kuk. Varje gång de skickar lång så vinner vi boll också. Och de skickar man på chans bara. Mm. Kastar upp jävla Jaros. Ja, det är dags. Kovacic värmer upp. Han ska in, för det behövs fan. För Chelsea just nu är totalt värdelösa. Kom igen nu. Aj. Spring! Aj. Varför stannar han upp? Skjut! Au! Oh! Vart? Ja. Andra boll, snyggt! Du ser hur enkelt de kan spela. Skjut, vad fan! Aj! Eller är det farligt? Anthony! Au! Oh! Ja, till Sancho! Skjut! Åh! Oh! Du vet, den var nog inte så jävla lätt för nej, att se på så fan det är täckt liksom. Returen till Rashford. Ja. Fast det är rätt dåligt att han får lov att dra ett skott så enkelt. Ja. Ja, Chelsea, kom igen nu. Chelsea, ja, Chelsea är illa ute alltså. Vinner inte en enda andra boll alltså. Håll nu då. Oh! Det är Jorginho och Loftus-Cheek har ju ingen chans på mittfältet. Kolla, det är redan nu. 35 minuter innan Amerikan. Aj, den här kroaten måste in alltså. Nu är han farligt. Kom igen då. Ja, men fy fan. Vem fan är den till? Jävla pissing. Hade Rich James gjort det där? Nej, det hade han inte. Tre mittfältare, det behövdes. Det är bra med tränare som tar tag i det direkt. Sy. Han ser det vi ser, att det här håller inte. Släpp! Vad gör? Släpp mig, släpp mig! Åh, åh. Åh, åh. Det blir inget! Åh, straff! Åh! Det rullade. Shit. Straff på Sterling. Domaren, kolla den en gång till. Wow! Skjut! Ja, men vad gör han? Hello. Alltså, Jorginho är så dålig för att de på straffar. Ja. Åh! Amen! Åh! Tunnen. Anthony, han har tajmingen. Han har den alltså. Ut med Sancho, alltså. Ut med han. In med Lange. Ja, eller vem som helst. Ah, den jävla såja. Pass! Nu då? Nu då? Nej! Vad gör han? Auba! Han måste vakna! Det är inte bra, det är vi som tappar boll där. Det är Mount som vinner så jävla snyggt. Jävla Jaros. Amen! Så vänder spel. Detta har varit en helt jävla värdelös halvlek. Fan vad tråkigt det har varit. Auba! Högerfinten! Alltså hur fan? Han är så jävla enfotad, han är så jävla bra, men han är så jävla enfotad. Det kom från ingenstans det där. Snorre! Min... Ah, där ska han göra mål. Och det kom från ingenstans. Där ska han göra mål. Där ska han göra mål. Han ska få en på mål. Herregud. Ja, men får han en på mål så är det ju typ mål. Ja. Skjuter utanför, det är bara han om Kepa ju. Om det är någon som kan straffa Chelsea så är det Anthony. Ja. De andra verkar lite... Bra! Au! Ja, det är 0-0. Det har inte varit en rolig halvlek. Men Chelsea börjar komma in i det allt mer och mer. Men United har haft lite övertag. United har haft bäst läge, 100%. Så är det. Och sen är Anthony, där ska han göra mål. Men det känns som att andra halvlek, då kan han verkligen smälla till. Ja, tror jag. Det tror jag. Nu, och så skjut! Aj, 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 aj. Au, men... Va? Amen! Det funkar ju vad som helst i paus. Det är Sancho då... Oh! Ah! Han lyckades inte nu heller. Han har inte bidragit med någonting. Ingenting. Oj! Aj. Sancho blir ägd. Börja om! Så är jag nu! Helvete! Amen! Amen! Nej! Au! Kepa, åh! Hallå? Varför laggar det nu? Står det 1-0 nu så... Jävla kul att inte Anthony kunde göra 1-0. Då hade man ändå haft lite buffert. Då hade man inte varit så här jävla nervös. Sancho. Åh. Fel igen. Allting han har gjort är fel. De måste byta ut han nu. Kom igen. Gör det nu då. Kom igen. Fred eller? Ja. Yes. Korrekt. Ut med Sancho. In med Fred. Äntligen. Ut med Fred. Helt jävla odugligt. Hur ställer de upp nu? Bra. Nej men, vad? Alltså, va? Ah, aj, det där är billigt alltså. Fan alltså. Men Loftus-Cheek. Åh, amen! Åh, Sterling. Det hade bli farligt. Åh, nu! Är inte det frisk? Nu! Nej, Sterling, vad gör han? Åh. Ja, det hade fan kunnat bli farligt. Nej, Varan skadad nu igen. Åh. Men det är nog inte skönt det där, nej. Ja, nu är det kört för varann. Stå! Där var Kim Bempe också. Där rök VM för varann.
100% är därför han vet om det också. Ja, han står och gråter. Synd om han har varit hur bra som helst också. Oj! Lindelöf! Hoppas inte det är så allvarligt som det ser ut, men det är det nog. Fast vet du vad? Han slår bra långbollar. Ja, han är bra passad. Fingre. Men nu har United två midgets som mittbacken. Mm. Snyggt eller? Oj, det var ingen knallhård pass. Bra Sterling, nu då! Och Lindelöf har inte ryggen i väsen för... Nu måste ju Chelsea göra något av detta, det är ju sorgligt annars. Nej! Nej, det blir inget, det är Vigge! Den här ska vi ha! Den här ska vi ha! Såja! Skojar du? Kontringsläge, slå den! Ah, han skulle slått den på Rashford. Vänd det! Ah... Anthony! Hem. Nej, men vad gör han? Fred. Vad är det för beslut? Varför sumpar han ett jävla gulle? Den där, det var 3-2 var det. Vad gör han? Jag vet inte, alltså på riktigt nu. Jag vet inte om Fred har en jävla suck. Om vad han sysslar med i det. Det var inget skott eller pass, eller vad var det? Nej. Nej, men fy fan. Den är risky, alltså. Nu, skapa press. Ja, du. Aj. Ja, men, bra. Alltså, de lägger inlägg när Auberg själv mot 4 försvarare. Och varken Chelsea eller United slår vanliga hörnor heller. Nej. Men jag tror att fan United på kontringarna kommer vara livsfarliga. Så som Chelsea gör misstag. De bytte in Kovacic och sen bara... Ja, nu då. Åh, jag ska hypa! Fred! Åh, hej! Såja, kom igen! Det där får de inte göra. Kom igen! Nej, oj. Hallå, kom igen, gör något nu! Au! Shaloba! Kom igen. Där, ja. Det måste in med nya gubbar, de är helt döda. Nu ska han in. Hallå? Aj! Åh! Oh! De är helt döda, båda lagen. Ja. Frispark. Va? Hur är inte det frispark? Knuffa bara. Kom igen då! Måste du... Bra! Men... Ja då, kom igen. 2-1 här. Han kommer... Ja, det där vet man ju om. Åh! Oh! Ah. Fred är så jävla värdelös. Nu, kom igen nu. Åh! Oh! Det är boll. Och han vet inte vad han ska göra med bollen. Oh. Aj. Vem var det där? Varför gör de det svårt för sig? Kom igen nu. Du kan passa bollen. Ah, jag tror att United kommer kontra in ett mål. För nu har Chelsea mer boll och det... Ja, ah, jag är osäker alltså. Fan vad jag hatar 0-0 matcher. Alltså när det står 0-0 så här, det är inte mycket tid kvar alltså. Då är det den som gör mål, det är den som vinner. Oj, ah, den är kanske bättre. Ah! Ribba ut. En bättre än hörnan. Oh, andra etagen. Alltså det är rätt, men jag skulle ändå vilja se kanten. Det fanns jättemycket yta. Ja. Kan inte Anthony bara göra det själv? Jag har så mycket hopp i dig. Såja, kom igen! Vad ger bort skitet? Helvete! Åh, Elanga! Såja! Åh, skott kommer in. Elanga, finkel, nu blir det bra. Hur tar man ut nu då? Nej, Eriksen har inte haft en jättebra match, det ska jag inte säga. Nej, jag tror på detta. 10 minuter kvar, plus tillägg. Ska det hända något, det är frågan alltså. Du ser jag hur sekt det går. Jag fattar inte vad Chelsea sysslar med. De gör det svårt. Bra. Amen. Bra Martinez. Varför? Så här, jag tycker inte United har varit dåliga. Men jag tycker att de har liksom inte haft något go i sig. Nej. Och sen Chelsea, alltså det är nästan så jag har tyckt de har varit lite kassa. Ja, alltså för de har tappat mycket boll, det är så mycket felpassningar. De hade det med typ 60 fram till bytena. Ja. Då var Chelsea bra. Mm. Bra tempo i passningar, men det har ingen idé typ när de får bollen, då vet de inte vad de ska göra. Men nu det... då. Off hörna. Det är fortfarande en öppen match, för det är det jag stör mig på alltså. Det kändes som att United skulle har gjort ett mål första halvlek. Det är det jag står med. United skulle ha straffat Chelsea. Ja. 100%. Kom igen nu. Nu sitter den. Thiago Silva. Helvetes. Kom igen. Detta känns inte bra. Lägg! Benken för ryggen. Det är straff. Man måste kolla. Dra åt helvete. Kameran såg inget. Vi såg inte. Är det McTominay som gör det? Dra åt helvete alltså. Vad fan vill du? Aspigod är ifrån bara. Ja, han håller i honom. Ja, men det känns som att han överdriver mycket också. Sen kom ju bollen där också. Fast det spelar ingen roll. Men han håller i honom jättemycket gör han väl. Jag vet inte hur mycket kamp det här om bollen.
För djävulen, det är så slavigt. Det måste de lära sig, man ska inte köra. Det speglar ju inte matchbilden heller. Man ska alltså inte göra sådär. Jävla straff. Nej, det är straff. Kom igen, hur ofta ser man att det blir straff från en jävla hörna? Det är så dåligt. Ja. Det där är det första McTominay gör i matchen. Ja, ja. Vad gör du? Du speglar inte matchbilden alls. Gult kort till Fred. Hej då. Men han missar väl aldrig straffar. Han har ju börjat gjort det under Tuchel gjorde det. Då bytte man lite straffskyttar. Men han har suttit många i rad. Vad är det? Det är ju, alltså, det är 90% chans att man sätter en straff. Jag tror att han missar alltså. Nej, det tror inte jag. För Jorginho har sitt jävla hopp. Ja. Och målet som tänker extra på det och bara står och väntar, då brukar man ta den. Så är det Leno en gång mot Jorginho. 86 matchminuten nu. Jorginho, snälla. Jag vet inte fan om Chelsea förtjänar det här. Nej, det gör de inte. Snälla nu. 87:e minuten också. Stelopererade. Bra åt helvete. Missa denna, ditt freak. Stelopererade Jorginho, kom igen nu. Ful är du också. Kom igen nu. Snälla. Helvete. Ja! Fy fan vad Chelsea förtjänar det där alltså. Fy fan vad Chelsea förtjänar det där. Har dominerat hela matchen och så får man utdelning. Scott McTominay. Att en straff ska ju vara. Men det ska ju vara några tilläggsminuter. Det ska det ju vara definitivt. Ja. Slavigt. Och hela detta jävla momentet med straffen var så slav. Onödigt. Ja. Kolla vad slavigt. Det är ju så onödigt. Titta, håller i han på det sättet. Han stod på hälarna när Broja stack och sen, eller Broja stack och sen. Det är så slarvigt av McTominay. Vad fan är det som händer? Nu växer ju båda lagen. Nu. Fred! Nu. Fred, du är så jävla dålig. Kör bara, vad gör Aspilicueta? En straff. Så jävla tråkig. En straff ska avgöra. Så jävla tråkig match. Och det är liksom åt fel håll också. Om Chelsea nu vinner, det här menar. Chelsea har vunnit eller 6 matcher i rad utan nederlag. Men det har ju inte sett bra ut. Nej. Det är det jag menar, det ser ju inte bra ut. Nej. Helvete, och Jorginho jagar. Åh, där, det är fint. Bra Jorginho, bra. Fy fan vad fint det där är. Springa! Men. Så. In! Åh. Kom igen. Först, gör 1-1 för fan. Passa. Orka. Passa. Snyggt! Elanga! Nej. Åh! Amen! Herregud. Den får inte rinna igenom sådär. Fan. Den får inte rinna igenom sådär. Nej, men nu ska den bort. Nej! Elanga gick med bissen. Kom igen. Helvete, vilken press. Bort! Oh my god! Ja, kom igen! Det är så jävla gött! Det är så jävla gött! 94 minuten, såja! 1-1. Det är ändå rättvist, den får vi. Jävla kuk. Herregud! Vilken jag trodde han räddade den alltså. Ja, han var ju på den. Därför jag fattar ingenting. Oj. Så jävla gött. Men jag är ändå jävligt frustrerad att fan, jävla straffmål. Han var på den alltså. Så blir det, ja, det krävs så lite. Kom igen. Lite mer bara så att det inte gått in. Var hela inne. Ja, det är men ja, det är ju målklocka alltså. Det är så här små marginaler. Ja då. Du vet det, alltså det är en millimeter. Ja. Om ens det får han en alltså, ja, det är synd. Alltså det är faktiskt synd om Kepa där. Men jag menar vad fan, han kan inte göra mer liksom. Kuk alltså. Så ja. Han blåser. Ja, 1-1. Ja. Två sena mål alltså. Vad fan ska man säga om denna matchen? Alltså jag skulle säga att det är väl typ någorlunda rättvist. 1-1 fast United hade ju chans att straffa sig. Men det skulle vi gjort tidigare. Ja, det skulle vi gjort tidigare. Jag skulle säga att United går mer mot vinst än vad Chelsea gör. För Chelsea spelar inte bra den här matchen. Nej. Det blev bättre mot Vinkovacic, men det är fortfarande inte tillräckligt bra. Nej, så är det. Kolla nu får vi se linjen här.
Åh fy fan, vad lite det här alltså. Men det... Ja, det är ju mål. Det ser ju ut som att det den inte är inne, men den är inne. Ja. Nej, 1-1. Ja, alltså jag är glad faktiskt att det bara blir att det blir lika, ja. Trots att det är sent det, jävla mål. För det är rättvist, det är liksom... Ja. Nej, men nej, inte nej, det är inte ens rättvist. Det, men det är för att Chelsea ska inte få med sig poäng här, med tanke på första halvlek så gud. Nej, men... Prenumerera nu, kika in Johan och kika in, bara kolla på han, snygg är han. Ha det gott, hejdå. Aj, det här, jävla kul.